Hej och välkomna till detta webbinar med fokus på svensk aktie eller svensk aktiemarknad. Martin Bjursell heter jag, jobbar som aktiemarknadsanalytiker här på Nordea Private Banking. Jag tänkte idag försöka förmedla vår syn på börsen och även lyfta fram ett par intressanta aktier. Man kan väl börja med att konstatera att när vi tittar på börsen och börsens utveckling så har den varit mindre rolig i år än vad vi kanske varit vana vid de senaste åren. Först och främst tycker jag att den här nedgången ska ses i ljuset utav den starka börsutvecklingen som vi har sett, inte minst då 2021 som blev ett fantastiskt börsår. Men sen är det klart att det har ju också hänt en hel del i år. Först att nämna kanske kriget i Ukraina och med allt vad det innebär med ökad politisk osäkerhet och oro, men också vad det inneburit i form av störningar i leverantörsled och också hjälpt till att driva på den redan dessförinnan begynnande inflationen. Så marknaden har haft en hel del att fokusera på nu i sentid, väldigt mycket fokus på inflation och centralbanker. Därav att den här grafen som jag visar ser faktiskt lite roligare ut idag än vad den hade gjort för ungefär en månad sedan och inte minst innan igår. För det vi fick igår, det var en inflationssiffra i USA som var något snällare än vad marknaden hade förväntat sig. Det här skapar förstås en relief i marknaden, en känsla av att vi kanske börjar närma oss någon form av räntetopp. För man kan konstatera det att den här ränteuppgången har sedermera också skapat en viss oro för recessionen framöver. Som jag nämnde, marknaden har varit extremt centralbankstyrd och räntestyrd och det är kanske inte så konstigt. Vi har haft den kraftigaste åtstramningen sedan 80-talet. Tittar vi på den amerikanska centralbanken så har man höjt räntan i ett flertal tillfällen med kraftiga räntehöjningar och har gått egentligen från en extremt stimulativ politik till en åtstramande finanspolitik och penningpolitik. Jag tror så här att med tanke på den inflationssiffra som man fick igår och förhoppningsvis då vad marknaden tror åtminstone att vi kan börja skönja någon form av räntetopp, så blev det också en lättnad i marknaden. För det vi kan konstatera det är att den här nedgången på börserna har varit extremt räntedriven som sagt. Här är ett bra exempel på att den har varit just räntedriven. När vi tittar på utvecklingen så här långt så har den renderat i en kraftigt fallande värdering på börsen. Det här är Stockholmsbörsen. Man kan notera det att vi nu befinner oss en bra bit under de senaste 10 årens genomsnitt. Jag kan ju tycka så här att givet ränteutsikterna och de nya räntenivåer som vi befinner oss på så borde kanske en stor del av det, vad vi brukar kalla då för den här multipelkontraktionen, vara över. Från och med här så skulle jag kunna tänka mig att fokus kommer att skifta till vart vinsterna är på väg framöver. För grafen här visar att värderingen har kommit ner. P/E-talet är som sagt under 10-årssnittet. Men det här baseras ju på vinstprognoser. Och de här vinstprognoserna vet vi som sagt inte om förrän det har blivit en verklighet. Och det vi kan konstatera idag, det är att med de vinstutsikter som idag ligger, så får konjunkturen inte gå in i en recession, för då finns det nedsida i dessa. När vi tittar på just vinsttillväxten så kan man konstatera det att 2021 och 2022 ser ut att vara bra vinsttillväxtår, inte minst då 2021 i spåren av återhämtningen från pandemin. 2022 landar som sagt förhoppningsvis, eller vad man tror åtminstone i dagsläget, på någonstans en 10% vinsttillväxt. Det är ganska gott i ett historiskt perspektiv. Det vi dock kan konstatera det är att nu när vi lämnar rapportperioden för det tredje kvartalet bakom oss så har inte de här starka rapporterna som faktiskt har varit bättre än väntat renderat i stigande vinstprognoser.
utan snarare tvärtom. Och jag tror att det nu också börjar bli som så att analytiker blir mer oroade över de konjunktursignaler som syns och finns när vi blickar in i nästa år. Och det gör att den vinsttillväxtprognos för nästa år på nästan 14% vinsttillväxt kan i det här fallet då vara för hög eller för optimistisk då, givet att vi går in i en svagare konjunktur. Så med det sagt, vi lever i en högst osäker värld och kommer att fortsätta att göra det. Vi spår att börsutvecklingen kommer att vara fortsatt ganska slagig, där vi kommer att både hitta möjligheter till optimism, till exempel likt igår i form av fallande räntor och en förhoppning om att centralbankerna ska sluta strama åt, men också fortsatt då osäkerhet och oro för vad konjunkturen tar vägen. Och med det så tänkte vi skulle ta en titt på det första aktiecaset som jag tänkte presentera. När vi tittar på Stockholmsbörsen sedan årsskiftet så sticker faktiskt bankerna ut i år. Bankerna sticker ut i den positiva riktningen. Och det här är förstås mycket drivet av den centralbanks eller riksbankspolitik som vi har sett. Man kan notera det att en av de mest gynnade bankerna utav stigande styrräntor är Swedbank, som utifrån det här fallet då har påverkan på sina inlåningsmarginaler. Det här tror vi kommer att fortsätta att leda till att vinstprognoserna känns relativt säkra när vi blickar in i 2023 än så länge. Där fortsatta räntehöjningar, om än kanske inte så många fler, borde kunna fortsätta driva upp de här vinstprognoserna och då också sätta avtryck i att vi kan förlita oss hyfsat på den värdering som idag faktiskt är fortsatt relativt låg. Tittar vi på Swedbank specifikt så kan vi notera det att det här är en bank som handlas till en rabatt till övriga banksektorn och samtidigt då förväntas ge en hög och stabil direktavkastning för de kommande åren på en 7-8%. Så givet en fortsatt ganska säker värld, men med fortsatt stigande räntor i korta perspektivet, så kan jag tycka att man kan fortsätta att hålla kvar i banker. Men man ska vara medveten om att banker är cykliska, något sencykliska dock. Och när vi har fått de här effekterna från räntehöjningar etc. finns det nog anledning att kanske se över den här synen. Men än så länge tycker jag att banker och inte minst Swedbank är ett intressant alternativ. Det andra aktiecaset som jag tänkte kan vara värt att beröra är också ett bolag som jag menar på har en relativt konjunkturokänslig profil. Det är hygienbolaget Essity. Här kan ni se produktsortimentet eller produktutbudet. Det handlar alltså om hygienartiklar, förbrukningsartiklar, allt ifrån mjukpapper till inkontinensprodukter. Sådant som vi normalt sett använder oavsett egentligen hur konjunkturen ser ut. Därutöver så är det så att det här är ett bolag som också gynnas av strukturella trender med en ökad befolkning, en ökad medelklass som också kommer, och en stigande ålder ska jag säga, som kommer att fortsätta att kräva både den här typen av produkter men också hälsovårdsrelaterade produkter som också finns i portföljen. Det här är ett bolag som, och en aktie ska jag säga, som har haft det lite tufft på börsen den senaste tiden, de senaste åren. Först hade man problematiken kring pandemin och dess effekter där restriktionerna gjorde att vi slutade resa. Vi kunde inte gå på restauranger etc. Vilket påverkade efterfrågan förstås på många av Essitys viktigaste produktområden. Men i takt med att återhämtningen har kommit och restriktionerna börjar lätta så har också den organiska tillväxten kommit tillbaka. Och det här är någonting som jag tror kommer att fortsätta även framöver. Om inte det vore nog så har vi dessutom fått stöta på en hel del motvindar i form av kostnadsinflation. Först och främst när vi tittar på de kanske viktigaste insatsvarorna
returpapper och massapriser som har stigit i spåren av brist på dessa och i spåren av kriget i Ukraina till exempel, men också leverantörer och leveranser från Kina. Därtill så har vi också fått smaka på energikostnader som stiger och fraktkostnader som stiger. Det här är egentligen ett par parametrar som jag menar på är ganska väl kända i marknaden. Och där vi också börjar se tecken på att några av dem också börjar mojna. Så det i kombination med att bolaget genomför och fortsätter att genomföra prisökningar talar för att marginalen kommer att förbättras framöver. Och det är någonting som inte riktigt, tycker vi åtminstone, åskådliggörs i den värdering som idag föreligger. När jag tittar på våra prognoser för nästa år så förväntar vi oss en vinsttillväxt här på nästan 50%. Därutöver så är det ett bolag som har en stark balansräkning och kan fortsätta att göra tilläggsförvärv. Inte minst i det här intressanta hälsovårdssegment med höga marginaler. Även om det kanske inte är någonting som man ska räkna med i det korta perspektivet. Men som sagt, en intressant, relativt konjunkturokänslig aktie som har tagit en hel del stryk på de motvindar som jag tidigare presenterat. Nästa aktie är mer konjunkturkänslig, absolut. Men drivs också av en hel del intressanta strukturella trender. Inte minst då när det gäller energieffektivisering. Så vi tror kommer att driva på tillväxten markant de kommande åren. Energieffektivisering utifrån perspektivet att byggnader till exempel måste bli bättre på att hantera den energi som, eller mer energisnåla. Och här kommer många av Alfa Lavals produkter in. Utöver då den här intressanta tillväxtprofilen som energidivisionen har, så består man av två andra divisioner. Den ena är den som kallas för Food and Water, som har uppvisat en ganska stabil och hög tillväxt och också goda marginaler. Det här är en division som delvis drivs av ett ökat intresse för färdig mat, inte minst då i utvecklingsländer. Och någonting som vi tror kommer att fortsätta att hålla tillväxten vid liv även framöver. Det sista segmentet, det är marindivisionen. Och den har haft det betydligt tuffare. Man kan notera att fartygsorder har under en längre tid varit låga. Men det här kompenseras, menar vi, på när vi blickar in i framtiden. Utav behovet utav att hitta alternativa bränslelösningar, motorer till de fartyg som idag rör sig på världens hav. Och här kommer många av Alfa Lavals produkter in. Så det här är ett bolag som vi menar på har en stark tillväxtprofil, intressant tillväxtprofil, goda stabila marginaler över tid, en bra marknadsplats och en stark nummer ett plats på många sätt och vis, vilket vi inte tycker egentligen åskådliggörs i värderingen. En värdering som en del kan tycka är hög jämfört med andra verkstadsbolag, men som är relativt låg i förhållande till det historiska snittet för Alfa Laval och givet den vinsttillväxt som vi ser. Färdig bolaget kanske kräver en viss introduktion, inte lika välkänt kanske som de övriga. Det är AdTech, en klassisk vad vi kallar för compounder eller serieförvärvare som har en stark historik med starka och intressanta då förvärvskandidater framöver. Det är ett bolag som består av inte mindre än 100 underliggande bolag som drivs enskilt, entreprenörsmässigt, vilket gör att man också är väldigt agilt och kan agera väldigt snabbt på utmaningar som tenderar att ske. Inriktningen är primärt högteknologiska produkter mot industrin generellt, men inte minst då infrastruktur. Och blickar vi tillbaka på hur det sett ut de senaste kvartalen så kan vi konstatera det att man fortsätter att uppleva en väldigt stark efterfrågesituation. Inte minst då inom kategorierna automatisering, elektrifiering och energi. När vi pratar elektrifiering, det är allt ifrån vindkraft till stamnät som också då går in i energisegmentet.
Det här är också ett bolag som, om än kanske då till viss del något mindre känt än de andra, men har också vuxit sig relativt sett stort. Och kommer sannolikt att fortsätta att göra det i takt med att den höga förvärvstakten fortsätter. Man kan notera att Addtech fortsätter att ha den högsta förvärvstakten i sektorn, vilket möjliggör sig av den starka balansräkningen. Men blickar vi framåt här så skulle vi inte utesluta att Addtech framöver skulle kunna vara ett bolag som faktiskt delas upp. Det har man gjort tidigare, och när vissa delar blir tillräckligt stora och har möjlighet att stå på egna ben, så skapas den här möjligheten, någonting som vi tror skulle kunna skapa ytterligare då aktieägarvärde. Så att här är ytterligare en intressant aktie på hållbarhetstemat, det gröna temat och den strukturella tillväxten. Avslutningsvis, ett bolag som jag tror att många känner till, Evolution eller Evolution Gaming, har haft en fantastisk börshistorik sedan noteringen i början på 2000-talet, men också haft en fantastisk tillväxtresa. Det här är ett bolag som är global marknadsledare inom online-casino och slottspel. Och med den största exponeringen mot just live casino som står för ungefär 80% av försäljningen. Det här är ett segment, online-spel, som växer fortsatt väldigt, väldigt starkt. Och man kan notera det att Evolution fortsätter att generera högre marginaler trots sitt stora fokus på just tillväxt. När vi tittar på marknaden generellt sett så kan man konstatera det att i Sverige till exempel så finns det en rätt så hög då penetrationsgrad av just online-spel på bekostnad utav vanliga standardiserade spel. Men det här är någonting som håller på att förändras även i övriga världen. Europa, där ligger det samma penetrationsgrad på kanske 40%. I Asien betydligt lägre än så. Och i USA så har det egentligen bara börjat. Och det här är ett bolag som har extremt starka marknadsandelar. Man är egentligen den enda på den nu då snabbt växande amerikanska marknaden. Och man har en väldigt, väldigt stark marknadsposition på övriga marknader också. Så att regleringen av spelmarknaden driver den här tillväxten. Samtidigt som man kan konstatera det att effekterna av ökat spelande i spåren av pandemin finns kvar. Det som kanske då skulle kunna vara ett minustecken för den här aktien är värderingen. Den är hög i förhållande till börsen som helhet, men det gäller förstås de flesta snabbt växande bolag. Och jag tänker mig så här att ett bolag som Evolution, som idag har en värdering som är utifrån deras egen historik, låg. Samtidigt som vi har fått en rejäl multipelkontraktion, mycket just drivet av ränteutvecklingen, borde faktiskt den här eventuella hindret då vara någonting som man mycket väl då kan ta sig förbi. Så jag ser inte värderingen idag som något direkt hinder, utan snarare tvärtom. Jag ser en ganska tydlig uppsida i värderingen i takt med att marknaden minskar sitt oroande för ränteutvecklingen framöver. Så med det här var 5 stycken vad vi menar på intressanta aktier utifrån det marknadsklimat som vi tror att vi befinner oss i, och framförallt tror att vi kommer att befinna oss i de kommande 6-12 månaderna. Det är allt ifrån konjunkturokänsligt till strukturella drivkrafter med starka tillväxtprofiler, inte minst då inom hållbarhetssegmentet och temat. Ja, med de orden så är det kanske dags att blicka ner och se om vi har fått frågor. Och det har vi förstås fått. Vi börjar med den första. Givet Swedbanks rabatt kontra sektorn och denna till största delen är hänförlig till osäkerheten kring amerikanska penningtvättsböter. Har ni räknat på vad rabatten innebär för förväntad storlek på böterna? Jämförelse med Danske och den reservering som de gjorde i samband med Q3. Det har vi delvis gjort, och vi kan konstatera det att med den bot som Danske Bank erhöll så kan man säga att förväntningarna om påverkan på Swedbank har också varit anledning att dra ner. Så det här är
är ett känt problem och med tanke på den siffra som levererades till Danske Bank så har marknaden hittills åtminstone sett det här som en relief och således ett problem som är välkänt men som också till stor del är diskontat i värderingen. Sen får jag en fråga på vad tycker du om Hexatronic? Hexatronic är ett bolag som vi då tyvärr inte följer med analys. Men jag tycker ändå att det kan vara värt att nämna Hexatronic. För det här är ett bolag som har varit på många investerares läppar utav många anledningar. Inte minst att de har uppvisat en fantastisk tillväxtresa. Och ser ut att kunna fortsätta göra det ytterligare en tid. Så Hexatronic har handlat, likt många andra tillväxtbolag, i takt med att räntorna har kommit upp, så har värderingen också kommit ner. Tillväxtförutsättningarna är fortsatt goda utan att jag kan gå in på detaljer. Så att, tror man på ett scenario där till exempel räntorna börjar nå någon form av topp och behöver kanske inte ens ta sig ner därifrån, så skulle eventuellt då ett Hexatronic kunna vara ett bra alternativ till andra tillväxtaktier som jag nämnde tidigt av Evolution eller andra. En fråga kring fastighetssektorn. Vad tror du om att Akelius har blivit största ägare i Castellum? Köpläge. Ja, när det gäller fastighetssektorn så är det klart att det här är en sektor som har haft det extremt tufft i spåren av stigande räntor och oro kring annat kring fastighetsmarknaden också. Men framförallt ska jag säga att det handlar om finansiering och omfinansiering. Castellum. Inte ett undantag utan snarare tvärtom, har följt med marknaden ner. Och jag skulle säga att inträdet utav Akelius skapar, utifrån mitt perspektiv åtminstone, ett intresse. Givet att det här är en stark spelare som har finansiella muskler och som har en ganska tydlig vision tror jag också om vad han vill att Castellum ska vara eller till och med återgå till. Så Castellum är ett av våra favoriter när det gäller fastighetsbolagen och det fastighetsbolag som vi också har valt att ta in i våran modellportfölj. Och efterföljande fråga egentligen, vad tror som fastighetssektorn? Man kan konstatera det att fastighetssektorn har tagit extremt mycket stryk och rör sig väldigt mycket på just ränteutveckling. Och så ser det sannolikt ut att kunna fortsätta vara. Jag tror att man ska vara fortsatt selektiv. För många av de här omfinansieringsproblemen, de finns kvar. Så att även om när vi tittar på värdering utifrån substansrabatt etc. så bör man nog åtminstone vara medveten om de finansiella riskerna som föreligger. Och med det sagt så tror jag att fastighetssektorn, om vi blickar en 2-3 år bort, kommer att som generellt och som sektor att kunna ha varit en ganska bra investering. Men man bör som sagt vara hyfsat selektiv. Jag tar nästa fråga också, även om jag kanske inte egentligen har ett perfekt svar på den. Vad tror du om jordbrukssektorn? Känns mer och mer aktuellt, inte minst med kriget i Europa och i samband med fler och fler intressanta lösningar som dyker upp i marknaden. Till exempel Ecobot. Och det man kan konstatera det är förstås att det som har hänt i spåret av kriget, förstås att Europas kornbod har mer eller mindre stoppats och det har skapat en helt annan situation. Inte egentligen bara kring produkterna i sig utan även kring allt ifrån gödselprodukter etc. Så det här är någonting som jag tror kommer att skapa extremt intressanta förutsättningar för bolag.
där jag tror också att man känner att man kanske inte kan göra sig eller fortsätta att vara så beroende utav andra nationer som man har varit när det gäller till exempel produktion utav konstgödsel etc. Så att det här är sannolikt en effekt som vi tror att vi kommer att få fortsätta leva med, att man kommer att dra tillbaka och skapa en del produktion hemmavis, som jag tror att vi ser en sådan trend när det gäller andra typer av komponenter också, givet en komponentbrist som har skapats i spåren av allt från pandemin till kriget. Ja, men då vänner, då tror jag att vi kanske ska nöja oss för idag. Jag hoppas att ni känner att det har varit givande, att ni har förstått vårt budskap, att sannolikt kommer börsen fortsätta att vara högst slagig. Vi tror att den kommer bli mer styrd av vinster och vinstprognoser framledes från att ha varit extremt styrd. Och som sagt, förhoppningsvis fick ni med er också ett par intressanta aktier att kanske fundera på till portföljen hemma. På återhörande senare. Ha det gott!